Ja, we willen te zeggen dat je Hollander van Beuren, ja, feit of opwekst in Amsterdam. Mijn familie bestond uit 5 broeders, ook 2 zusters, ook vader en moeder. We hadden een baan in Holland, bland de meeste familie, dat op zondagen er de afzet dat hele familie skal altijd eten te samen middag. Jag gick på skolan och fick redan tidigt när jag var 13-14 år sällskap med en flicka i min klass. Och det var inte så vanligt i Holland att man hade sällskap öppet med en flicka före 18 år. Och när jag äntligen fick tillstånd att träffa min familj fick vi aldrig vara ensam. Var vi ute hade vi alltid en förkläd med oss, eller hennes bror, eller hennes syster, eller någons av föräldrar. Krama eller röra varandra överhuvudtaget var otänkbar. Och när jag så småningom blev gripen och fördes till ett läger, blev min längte tillbaka till henne starkare och starkare. Och jag måste säga, det var också en del som gjorde att jag idag står här och kan berätta det. För jag hade företagit mig att jag måste se till att jag kommer tillbaka till henne för att skaffa en familj och barn tillsammans. Kunna krama om henne som jag aldrig fick göra. Det är min inledning av min berättelse. Min familj var starkt engagerad i politik i Amsterdam. Pappa var en företrädare för partiet. Vissa grupper var förbjudet när Tyskland ockuperade största delen från Europa. Och det var också så i Amsterdam. Politiska partier var förbjudet utan det fascistiska och nazistiska partiet. Det fanns fara att man fortsatte med det och därför gjorde tyskarna ständiga razzias. Om en grep dem som höll på med förbjudet arbetet. Det var då också en söndag att vara hos min, tack ska jag, som var hos min, jag var hos min flicka. Och när klockan närmade sig 6 sa jag adjö, tog spårvagnen därifrån som skulle stanna cirka 10 meter ifrån den bostad jag bodde. Det var också en hållplats för spårvagnen. Och när jag stod av såg jag massvis med lastbilar. Jag såg på flaket folk som var tillfångataget. Och jag förstod vad som hade hänt eller hållit på att hända. Jag gömde mig bakom spårvagnen. Vågade inte visa mig rätt för att jag skulle bli gripen. Och så också småningom hur hela min familj kom ut ur lägenheten tillsammans med 2 SS-män. De stuvades upp bland de övriga fångarna och efter en stund åkte de iväg. Det var en stor uppståndelse för mig. Visserligen visste jag att det fanns far för att de skulle bli gripe. Men jag hade inte väntat mig på det sättet jag såg. Jag var faktiskt så ledsen att jag grät. Helt plötsligt stod jag där ensam. Visste inte vad jag skulle företa mig. Jag var hungrig. Vid samtliga gripande av SS eller razzias plundrades nästa dag lägenheten. Det var plomberat och man kunde inte komma in. Men jag var så pass hungrig, jag ville i alla fall försöka. Jag gick upp, försökte komma in men vågade inte bryta plomberingen. Jag gick ner, satt mig på trottoarkanten, grät fortfarande. Och började tänka över min situation.
Efter att ha suttit en stund och slutade gråta tyckte jag att det fanns bara en lösning för mig. Och det var att ta spårvagnen tillbaks till flickväns fälder. Där jag ännu en gång började grina. Berättade att jag var hungrig. Berättade vad som hade hänt. Och det första var att jag fick mat av dem. Jag visste också att det var svårt att övertyga folk, att gömma folk. I många fall kunde det bli dödsstraff för dem. Men när jag hade ätit och hade tagit mig mot till, frågade jag om jag fick stanna hos dem. Första svaret var naturligtvis nej, det gick inte. Men efter ett tag sa hennes mamma, okej, i natt får du vara här och sen får vi se. När jag så småningom gick upp för att lägga mig och vaknade inte förrän tidigt på morgonen, klädde på mig och gick ner i vardagsrummet. Och där satt för mig helt okända fyra män. Jag fick nu höra att hennes pappa genom bekantes bekante fått tag i en motståndsmän. Berättade vad som hade hänt, att jag stod ensam. Och så småningom fick de löfte att de skulle ordna upp det där. Och därför satt det fyra män. Jag hälsade. Och det första jag fick höra, nej aldrig något namn från vem som helst som hoppade om mitt sånt. Och jag fick inte ens berätta mitt namn heller. När vi hade haft det första kontaktet fick jag följa med dem till en plats vid den hollands-belgiska gränsen. Och där i skogen hade de sitt uppehåll. När vi hade pratat en stund om det ena och den andra fick jag veta att jag skulle indelas i en grupp och tillsammans med fyra, vi var gruppen om fyra, skulle vi utföra det arbetet som motståndsrörelsen höll på med. För mig betydde det första natt, men gick alltid ut på natten mellan 2:30 och 5:30. Jag skulle dela ut flygblad. Eller dela ut, men skulle lägga dem i brevlådor hos folk. Lägga ut dem på gator, offentliga lokaler, eventsalar på järnvägsstation och så vidare. När jag hade gjort det, en vecka, 10 dagar, skulle jag följa med en ny grupp. Nu skulle vi måla slagord på broarna, på vägen, på gator. Offentliga lokaler, järnvägsstationer och så vidare. Och när vi hade hållit på några timmar och skulle avsluta med en väntsal på en järnvägsstation i staden Eindhoven blev vi överrasket av SS. Vår grupp blev gripen av SS och jag fick med SS följa tillbaka till Amsterdam. Överlevnade till den holländska polisen för ett inledningsförhör. Det är ett vanligt förhör som polisen brukar göra. Det var inget märkvärdigt med det. Men när det var klart överfördes jag till SS. Och jag har aldrig kunnat tänka mig någon värre förhör än hos SS. Jag blir förnedrad. Jag blir slagen. Jag blev pressad att tala om namn från de andra grupper som jag inte visste, kunde inte tala om. De började skrika. De försökte allting för att få fram namn som jag inte kunde tala om. Det höll på nästan 2 timmar. När det inte gick längre överlämnade jag till Gestapo och där förhöret var ännu värre. De försökte till och med att nämna bekanta som umgicks med min pappa i politiken. Det visste jag inte heller.
Men de gav sig inte så lätt. De satt framför ögon på mig, leken med pistol, med bajonett. Allt för att göra mig nervösa och nervösa. Trodde antagligen att jag skulle klappa ihop och tala om det. Och jag är säker på, hade jag vetat namn, då hade jag talat om det. Och jag förstod också att jag inte mycket länge skulle härda ut förhöret. Men helt plötsligt tog det slut. Jag fördes över till fängelse i Amsterdam. Och där satt jag i ett rum eller en cell på cirka 3x4 meter med 10 personer. Maten där var redan blandat med någonting för att stoppa sexualiteten. Det förekom homosexualiteten helt öppen i cellen. Och jag önskade faktiskt att det snart skulle ta slut med livet. Helt plötsligt kände jag att jag inte kunde orka mycket längre. Men så plötsligt fick vi reda på att vi skulle föras över till ett koncentrationsläger i södra Holland. Ett koncentrationsläger som heter Fürth. Ett läge endast för politiska fångar. Ja, varför jag blev kallad politisk fånge, det vet jag inte. Om det var för att min familj var det, för jag aldrig sysslat med politik tidigare. Det lägret fick jag också min första ordentliga bestraffning. Därför att jag skulle fråga någonting till barackbasen. Och det skulle man inte få göra om man inte har begärt ordet. Jag var också övertygad när jag var indelad där i arbetsgruppen. Jag som aldrig har utfört ett tyngre arbetet skulle nu plötsligt arbeta 9 timmar per dag. Och det var inte vilket arbete som helst. Det var tungt skogsarbete som jag inte alls var van med. Maten var under alle kritik, inte bara att det var smaklös. Ransonen var knappt så mycket att man kunde leva längre tider på det. Men även det tog ett slut. För efter någon månad fick vi, när vi kom tillbaka från arbetet, in i baracken, fick vi plötsligt höra att hela lägret tillsammans med SS skulle förflytta till en genomgångsläger i norra Holland som heter Westerbork. Ni som har läst Anna Frank dagsbok vet att hon transporterades också till Westerbork. Alla holländare som skulle ut ur landet skulle passera Westerbork där de skulle registreras och när transporten avgick. Hela det där läget Westerbork, där fungerade genom den judiska rådet. Det var de som planerade avgång, transporter med juder. Hela lägret Westerbork organiserades av tyska juder. Det var sådana juder när Hitler 1930 fick makten. Många tyskar flydde därifrån. Tyska juder flydde därifrån till olika länder, Amerika, Australien, England, Frankrike, Belgien, Holland och så vidare. 1933 fick vi den största gruppen judiska tyska juder till Holland, närmare bestämt nästan 40 000. I den transporten fanns också Anne Frank och hennes familj. Och när Tyskland ockuperade i maj 1940 Holland. Och de juder som hade flytt från Tyskland visste vad som väntade. De sökte sig gömställe, köpte det eller frivilligt blev omhandertaget. Det var de juder som blev gripe som skulle se till i Westerbork att organisera det judiska rådet.
Det var de som såg till vem som skulle skickas till olika läger. Men när jag kom till Västerborg, där jag redan har gått ner mycket vikt, maten var undermåliga. Och nu helt plötsligt fick mig fullt upp med mat. Vill man ha påbackning så var det bara att gå fram. Och det resulterade i att jag föråt mig. Och första natt vaknade jag med svåra smärta, byggsmärta. Det fanns tyska, judiska läkare. Den tillkallades och den konstaterade att jag hade tarmvred. Tarmvred, en sjukdom som måste omedelbart opereras om man vill överleva. Den tyska läkaren försökte hos kommandanten se till att jag flyttade till ett sjukhus i närheten. Där fanns ungefär 20 mil ett akademiskt sjukhus, Groningen. Och han bad att få en ambulans, men det nekades. Men han gav sig inte. Och slutligen gav kommandanten med sig. Och jag satt i en dialog på en båt i en ambulans. Men då hade jag redan tappat medvetande. Och vaknade inte upp för nästa dag efter operation. Med mig hade följt med en SS-man. Och det var han som satt vid sängen när jag öppnade ögonen. När han såg att jag var vaken, bad han personalen att klä på mig. Såg till att det kom en ambulans och man körde tillbaka mig till Västerborg. Operationen var inte riktigt gjort. Redan efter några dagar på sjukhus i Västerborg. Sjukhus fanns där, men ingen operationssal. Blev såret infekterat och jag låg där 6 veckor med dropp. Då hände följande att en person hade flytt från Västerborg. Och som repressalie beordrade kommandant att samtliga som låg på sjukhus skulle transporteras ut ur landet. Den tyske judiska läkaren försökte allt som låg i hans makt att behålla mig kvar. Sa till och med att jag skulle dö om jag skulle transporteras. Det hjälpte sig inte, hela sjukhus skulle ut ur landet. Vi fördes till en järnvägsstation där det stod tåg, vagnar. Boskapsvagnen. Och vi fördes in. Det sista jag fick höra av de judiska läkare som hade behandlat mig sa att se till när du kom till ett läger att du hamnade i högre kön. Det är det enda sätt att överleva. När vi blev inskickat i respektive olika godsvagnar och boskapsvagnar. Där vi stod ihopplockat. Och så småningom kom också 2 beväpnade SS in i vagnen. Och där stod vi och väntade. Det skulle komma ytterligare en liten transport med judar. Men hade under natten gjort en razzia på sådana tyska judar som hade gömt sig. Och i vår vagn fick vi ytterligare en 20-tal sådana. Bland dem hade vi bland annat några unga grabbar på 13-14 år. Och bland de judiska judar fanns gamlingar, sjuklingar. Vi hade till och med en gravid kvinna. Och vi hade en kvinna med en bebis på armen. När alla var inlastat stängde de där 2 SS som skulle följa med i varje vagn dörren och berättade för oss att vi nu ska åka till ett läger. Inte var,
att den resan skulle ta mellan 8 och 9 timmar. Och det fanns inte varken mat eller dricka ombord på tåget. Men det skulle vi få så fort vi kom fram till det lägret som var bestämt för oss. Och efteråt fick vi också reda på att sån resa tog inte mer än 8-9 timmar. Men vi hade otur. För tidigt i gryningen hade allierade flygare bombat järnvägen på flera ställen på kilometers långa sträckor. Och när vi ovetande kom fram till det första sträckan det var bombat och inte kom längre, fick tåget order att backa tillbaks till man kom till en ny växel, ett nytt spår där tåget kunde växla in på. Och så fortsatte vi. Och det tog inte mer än 10 minuter, då var det stopp igen. Och så höll vi på 3 hela dygn, 3 gånger 24 timmar, utan mat och utan drinka. Det enda som fanns i en hörnet, det var en hink där man kunde använda för urineringen. Men inte alla klarade att gå dit. Stod man i fel ände av tåget, då kom man aldrig fram. Och därför lät många bara rinna det. Och det blev en ohyggligt lukt redan första natt. Och det var också första natt att en bebisse på mammas arm dog. Och så fört tåget stannade där det var omöjligt att fortsätta. Öppnade SS dörren och den fångne som stod närmast dörren fick gå fram till mamma, ta bebisen därifrån och slänga ut i vagnen. Dörren stängdes och vi fortsatte resa. Och äntligen i gryningen på tredje dygn när tåget stannade. Dörren öppnades och det första man såg var massvis med SS på perrongen. Under slag, hot, skrik fick alla lämna vagnen ställa upp sig framför SS. Det var också vår första kontakt med dr. Mengele, kommandant Höss. Vi fick nu reda på att vi hade kommit till Auschwitz, järnvägsstation. Och man började snabbt selektera fångarna i 2 olika grupper. Den orden som jag fick av läkare att man skulle försöka komma sig i högre grupper gjorde att jag sträckte upp mig, stod där och hamnade som tur var i den högre gruppen. Vi fick nu höra att vi tillsammans i den högre gruppen tillsammans med SS skulle gå till huvudlägret Auschwitz 1. Till den vänstra gruppen sa de att de slapp gå. De skulle få åka lastbil till lägret. Och så marscherade vi iväg tillsammans med SS och kom så småningom till Auschwitz 1. Och det var första gången jag kom i kontakt med en gång med de tyska orden Arbeit macht frei. Arbeit gör en fri. Ironisch nog. Och vi marscherade in och fördes till en stor uppställningsplats som kallas för appellplats. Och där stod vi i timtal och fick veta att kommandant Höss skulle komma och tala till oss. Och när han så småningom kom och berättade för oss att vi nu var fångna i lägret Auschwitz som är huvudlägret, att vi skulle följa lag och ordning som gällde för fångarna i Auschwitz. Nu började också delas ut order. Det första order var att vi skulle plocka allt vi hade i fickor på kläder. Klä av oss, vika ihop våra kläder och lägga allt på kläder. Sen skulle vi plocka av allt vi hade på kroppen, klockor, ringar,
smycken. De som hade glasögon fick de inte behålla. Och jag kan väl berätta att så långt jag vet var Auschwitz ett det enda lägret där fångarna inte fick behålla glasögon. När jag så småningom kom till tre andra läger var det inga tal om att man skulle lämna ifrån sig glasögon. Och därför tror jag att Auschwitz ett var det enda lägret där fångarna inte fick behålla glasögon. När vi hade lämnat ifrån oss allt vi hade stod det alldeles naken utan att vi ägde ett enda sak. Nu fick vi höra att vi så småningom skulle få en ny identitet. Vi skulle glömma vårt efternamn och få en ny identitet. Vi fick också veta att hur för vi glömde vårt efternamn, desto lättare skulle det vara för oss att slippa straff. För nämnde man namnet vid någon tillfälle eller använde sitt eget namn, betyder det 25 pruggslag med piskan. Nu har vi vetat det. Nu gick SS runt tillsammans med läkare och doktor Mengler. De som hade plombe, guldplombe i mynt, skrev man av när man hade fått så småningom den nya identitet. Det är numret på vänster arm. Det där numret skulle man lära sig utan till samma dag. För mig är det 64 år sedan jag fick det där numret. Man kan fortfarande väcka mig mitt i natten, sömnigt, och fråga vad jag får nummer. Jag behöver inte tänka efter. Jag vet att jag är 139 789. Det är det numret som ni ser här. Nu fick vi ställa oss i en kö där man rakade av håret. Inte bara på huvudet. Över hela kroppen där det fanns hår rakades det av. När det var klart skulle vi få gå till ett annat kö. Där fångarna tatuerade in det där numret på vänster underarm. Nu hade vi plötsligt inte bara blivit av med våra kläder och värdesaker. Vi hade också blivit av med vårt hår över hela kroppen. Vi hade fått en ny identitet. Men det räckte inte än. För nu fick vi marschera till en liten träbarack som rymde cirka 50 fångar i taget. Där fanns också 50 anordnare i taget. Och de 50 fick stå under de anordningarna i taket och man släppte på kallt vatten. Där stod man under kallt vatten cirka 2-3 minuter. Sen fick man lämna den baracken för att släppa in nästa 50. Och där stod man naken och blöt utan att kunna torka sig. Där stod ungefär mellan 2-3 timmar tills alla hade gått igenom den baracken. Men konstigt nog, man fick ingen men av det. För det var vårväder, sol och sken, men torkade snabbt. Vi klarade av det där. Men jag kommer att tänka på ett annat transport som kom 1943 i december månad, när vi hade över 28 minusgrader kallt. Och jag tänker fortfarande när jag berättade på de grupper, de första 50 som fick gå in och stod där 2 minuter under kallt vatten. Och sen fick gå ut. De stod liksom vi, cirka 2-3 timmar. De hade inte samma tur som vi när de stod där i 2-3 timmar med 28 minusgrader. Då var det en hel del som frös fingrar eller tår. När vi så hade blivit behandlat med vatten blev vi insmort över hela kroppen med fotogen.
I varenda läge värde över hade läge gått om ohyra de flesta vanliga lös. Och det enda medel man använde i Auschwitz, Monowitz, Birkenau var just fotogen. Avlysning av baracken gjorde med ett giftigt gas. Hela baracken blev igentejpat. Alla fick lämna baracken och man sprutade in det giftiga medlet. Det har hänt också i vår barack i Monowitz att så en pojke, när det var avlysning i baracken, låg där och sov. Men hade tejpat för överallt och när det medlet sprutades in och vi fick efter några timmar gå in i baracken, låg där en död fångne. Man hade glömt honom, han låg där och sov. När vi hade blivit insmult fick vi genomgå en ny behandling. För nu fick vi våran fångkläder som bestod av ett par randiga byxor, en randig jacka, en randig keps eller mössa och en par träskor. Bland det fanns det också två vita tygbitar, cirka 6 centimeter stor. På det ena vita tygbitar var med svart målet det där numret i 5 centimeter stora siffror. På det andra hade man en triangel. Man hade 5 grupper fångna i Monowitz, där jag så småningom. Nu kommer jag att prata om Monowitz mest. Där hade man 5 olika grupper. Man hade de kriminella grupper som fick en grön triangel. Man hade de politiska grupper som fick en röd triangel. Man hade den judiska gruppen. Gruppen, religiösa gruppen, frimurer, bibelforskare, Jehovas vittnen, som hade en lilla triangel. Och så hade man de judiska gruppen som hade en gul triangel med en svart J i mitten. Och så hade man ytterligare en grupp och det var den intellektuella gruppen. De hade en violett triangel. Sen fick man gå in i en sovbarack. I den sovbarack fanns några trådrullar och några nål och i tur och ordning fick det gå runt. Och man fick sy de 2 tygbitar ovanför varandra på jacka, på brösthöjd. Mycket tydligt synbar för vaktfolk och SS på långt avstånd redan. När vi hade sytt det fick man frivilligt se ut en säng, men i alla baracker, i alla fängels, i alla läger, 3 eller 4 våningssängar. I varje säng som var cirka 180 centimeter stor, lång och 80 centimeter breed, sov men naken med 2 fångarna. Vi var 3 holländare i den baracken. Jag sov med en pojke som var 2 år äldre än jag. Den andra holländaren var 40 år och han delade sin säng med en annan. Så säng bestod av en jutesäck som jag fick fylla med halm tills det var cirka 3 centimeter hög. Man hade en tunn trasbit som tjänstgjorde som en filt på sängen. Men fick tilldelat sig en slags karot av bläck och fick veta att zo'n der karot delades ut till respektive fångarna 1 enda gång så länge han levde. Och därför blev det så småningom att man lärde sig hur man skulle organisera in ett läger för att överleva. Det är nämligen så att varmande tak i ett läger och visste hur viktigt sån karot var. På kvällen när man kom tillbaka från arbetet och man skulle lägga sig och sova. Men sov naken.
Då tog man den karot, la i kläder och rullade upp alltihop som en bult och la den under huvudet som kudde. Och så fort det kom, efter 14 dagar, 3 veckor, nya transporter som inte visste eller hade lärt sig hur viktigt det var att behålla sån karot. De la den bara på fotände. Och var man en lite längre i lägret och lärt sig värde av sån karot, då gick man upp och tog den karot av de nyanlända fångarna. Men tog med den till arbetsplats där man lätt kunde byta från skivebröd. De som blev av med den, de hade att välja mellan två saker. De kunde vänta tills det kom en ny transport och gjorde samma sak. Men ingen, som jag vet, väntade så länge. Den andra som man kunde välja, det var att på morgonen när ransonen bröd utdelades, spara sin brödskiva, tog med den till arbetsplats och försökte byta sin brödskiva för en karot. Och det hände att man fick tillbaka sin egen karot. Man blev av med sin brödranson. Och så slutligen fanns en planka på sängen. En planka som var lika högt som sängkanten, cirka 10 centimeter. Var så lång att den passade precis in mellan sängkanten. Vad hade man den till? Jo, på morgonen 4:30 när hela lägret väcktes av respektive barackbas. Var det första man skulle göra var att ta på sig sin fångkläder. Hade man gjort det, då skulle man bädda sängen. Och bädda sängen gjorde man varannan dag, men sov med två stycken. Men var det en tur att bädda sängen, då skulle man vända på madrass. Och hade man gjort det, då tog man den där planken, lade mellan sängkanten, platt ovanpå och strök kraftigt i längden på madrassen, för madrassen skulle ligga alldeles slätt utan den minsta upphöjning eller skrönkel. Och tyckte man att man hade lyckats med det, då tog man det där filtbiten, la ovanpå och gjorde likadant med den planken. Tyckte man att det var bra gjort, ja då hade man också lov att lämna baracken för att gå till hygienbaracken, göra sina naturliga behov. Slängde lite vatten på ansikt och torkade sig med sin jacka. Sen gick man tillbaka till sovbaracken för att ta emot sin matranson. Men när alla hade lämnat sovbaracken hade Kapos tillsammans med barackbasen kontrollerat alla sängen med sån planken. Var det inte bra efter deras stycken rev man upp alltihop. Och när fångarna kom tillbaka till sovbaracken och det stod en vakt eller sån de capo eller barackbas vid sin säng. Då visste man precis vad som väntade. Det första fångarna fick göra det var att bädda om på nytt under överseende av vakten. Så många gånger tills vakten äntligen sa nu räcker det. Men skrev av det numret och numret överlämnades till SS. Och på kvällen när man kom tillbaka från arbetet stod uppställt. De som inte längre var arbetsför skickades till gaskammer. Straffen utdelades. Och hade då en inte bäddat sängen bra. Då ropade SS upp hans nummer. Men fick sträcka upp handen. SS gick fram. Ledde honom till platsen. Där straffen utdelades. Och överlämnade honom där till vakten. Som bestod av barackbas eller kapo. I det fallet resulterade det i 25 pryggelslag med piska. Det finns i alla läger där kommandanten hade beordrat vilka straffer som skulle vara för respektive lägret. I Monowitz hade kommandant Hus bestämt att man skulle ha pryggelstraff, bunkerstraff och dödsstraff. Allt verktyg som används är gjort av fångarna själv. I de flesta fall var det pryggelstraff det minsta 25 och det mesta som utdelades 75.
Konstigt nog konden we stå ut med 25 pruggerslag. Men vid 50 eller 75 var de fleste medvetslös. Og hadde man tur, da tok hans sengkompis eller hans arbeidskamerat hand om honom, såg til at kom til sovbaken, la honom på magen, for neste dag skulle han gå til arbeidet igjen. Hadde man gjort større, grovere feil, da fikk man bunkerstraff, fanns også i 3 eksemplar. Men hadde en bunkerstraff som var en rakt låde, 180 centimeter høyt, 30 centimeter djupt. Så de bunker var gjort av gjutet betong. Døren var oppsatt av planke. I øvre del av døren var 3 små lufthål. Men hadde bunkerstraff som var rakt, som jeg sa, 180 centimeter høyt, 30 centimeter djupt. Hadde han fått bunkerstraff i grad 1, hamner man i den rake låde. Der stod man 3 døgn uten mat og uten drikke. Var straffet av en høyere grad, da ble vi plasseret i en bunkerstraff av grad 2. Det var også av gjutet betong, døren også oppsatt av planke, men den var halv rundt. Straffsatsen var likadant mellom 1 og 3 døgn uten mat og uten drikke. Og ble man dømt til en bunkerstraff av 3. grad, da satt man på høk mellom 1 og 3 døgn uten mat og uten drikke. Det var det andre straffet. Sen hadde man dødsstraff, og dødsstraff resulterte alltid i en hengning. Dødsstraff forekom mye, mye sjelden, enda fram til begynnelsen av 1944. Fronten hadde endret. Tyskland åkte på mye tilbakedragende, og man begynte å anvende dødsstraff daglig. Det begynte med 1, og sluttede at man kunne henge til slutt 10 på en og samme gang. I begynnelsen hadde man en vanlig anordning for en person. Det var en stelning med en løkka, og gjennom et reip på framsiden kunne man felle ned løkka, og på baksiden gjennom et reip kunne man stelle tilbake løkka. Men som sagt, dødsstraff begynte på alvor i 44. Og i sluttet av 44, i desember, hadde SS i Polen gjort en razzia, og man hadde gripet 10 polske motståndsmenn som kom inn i Monowitz, og der hadde man bytt ut det der anordning, hengningsanordning, gjennom å grave ned på hver deres side en slags telefonstolpe. Ovenpå la man en telefonstolpe. Man skruvde inn 10 haker. Man gjorde 10 ferdige reip. Man haket inn om det reipet, la snaren om halsen på de 10, og man hisset opp, de hengdes ikke, de kvevdes til døds. Og det har hendt just i det fallet at en ikke dog, han kvevdes ikke tilrekkelig, sprettelde det med føtter. SS gikk fram og hengde seg på føttene og rykte til han kvevdes til døds. Der fikk de hengen over natten, og på morgenen så fort noen lemnede barakker for å gå til hygienbarakker, greps de skulle plukke ned de døde kroppen og så til at de kremerades. Det var straffsatsen. Men hadde arbeidskommandos, de bestod av en del kapos. Arbeidskommandos, kapos, hadde en svart bindel på venstre arm med et nummer fra 1 oppåt. Var man tildelt kommando 1, da søkte man opp den kapo som hadde nummer 1 på armen, og så videre. Og når alle hadde hittet sin respektive arbeidsgrupp, da marsjerte grupp 1 ut i portet med ordet arbeid, maktfri. Man hadde 2 grupper
som inte arbetade utanför läger. Den ene grupp som i det civila var musiker, de behövde inte arbeta. Men såg till att man fick en orkester ihop. Och de spelade varje dag två gånger för fångarna. På morgonen när man lämnade lägret på väg till arbetet och tillbaks till arbetet. Då spelade de tysk marschmusik och man skulle lämna lägret i takt på musiken. Och gick man inte i takt, det är sex stok vid kanten som skulle följa med på arbetsplatsen. Då skrev de efter det nummer om de tyckte att man inte gick i takt på musik. Och det numret ropades upp på kvällen och man fick sitt straff. Den andra grupp som inte jobbade utanför läger, det var de som tog hand av de fångarna som i lägret eller på arbetet hade dött. De såg till att de fördes så småningom till krematoriet. Men arbetade 8 timmar. Men fick också de som arbetade, hade med matransoner till. Varje söndag gick respektive barackbas med några fångar till köket där han hämtade en vecka ranson mat för så många fångarna han hade i sin barack. Så en fångarnas vecka ranson mat, det bestod av 5250 gram bröd varje dag, en sjunde del. 180 gram margarin varje dag, en sjunde del. Oftast på söndag eller helgdagen fick man extra eller en bit korv eller en klick marmelad. Varje dag hämtade fångarna en brun, varm vätske, brun vätske, någon slags surrogat. Där fick man en halv liter i den karot som jag nämnde tidigare. Och hade man inte sån där, då fick man inte det där. Och man fick två gånger om dagen en halv liter vattrigt smaklös soppa. En halv liter vid en korte rast på arbetsplats. Och en halv liter på kvällen när selektionen har genomgått. Men var rekenet och när man kom tillbaka fick man ytterligare en halv liter soppa. Men det kallades för en maxranson. Men man hade också en miniranson. En miniranson fick de som hade fått minst en anmärkning. Hade man bettet fel betydde det en anmärkning. Hade man fått en anmärkning på arbetet av något slag, att man hade slarvit eller maskat, då fick man en anmärkning. Hade man inte hälsat på en SS-befäl inom 3 meters avstånd, då fick man en anmärkning. En sån anmärkning räckte för att nästa gång när matransonen utdelade fick man inte en maxranson, då fick man en miniranson. Istället för 5200 gram bröd fick man bara 400 gram bröd i veckan. Istället för 180 gram margarin i veckan fick man bara 50 gram margarin i veckan. Och oftast fick man inte det där extra tilldelning. Men fick man det, då fick man bara en minidel av det. Istället för 7 liter soppa i veckan fick man bara 4 liter soppa i veckan. Och det betyder för det mesta, hade man fått sån där miniranson 1 eller högst 2 gånger, visste man också att vid nästa selektion var man inte längre arbetsför och man skickades till gaskammaren. De som råkade ut för en miniranson var oftast de som inte fick behålla sina glasögon. De såg dåligt när de bäddade sängen, fick oftast anmärkningar på arbetsplats, såg kanske inte någon gång att hälsa på en SS-officer inom de föreskrivna 3 meters avstånd. Man kunde räkna med att hade man fått så under miniranson 1 eller högst 2 gånger, då var det dags att hamna i gaskammer. Och det var för de flesta de som blev av med sina glasögon. De som hade yrkesarbete
hamnade för det mesta i sån där fabrik. De som inte hade någon yrke, de hamnade att lossa godsvagnar med material till fabriken, jobbade i skogen. Och lossa material, det var för det mesta sandsäckar eller cementsäckar på 25-50 kilo. Men hade en planka som gick på vagnen då. Men gick upp på den planken. Men hade en som la en säck på ryggen. Och så skulle vi ner från planken och lasta av den. Eva, pojke på 13-14 år. Och det hände att de inte orkade det. De tappade säcken. Och det betyder en hel del om man hade gjort det. För det första fick man redan pryggelstraff av SS som bevakade det. Men sen fick man också en anmärkning i lägret, så man fick dubbelt straff. När jag stod uppställd på uppställningsplats och det var klart, men hade fört bort dem som inte längre fick arbete och man skulle gå till baracken. Det var då jag mötte det helt plötsligt min 2 år äldre bror som hade skickat från Gleiwitz till Monowitz. Jag var då redan så avtrubbet att jag inte kunde visa någon glädje. Pratade knappt med varann. Jag tänker ofta på det nu. Varför gjorde jag inte det? I alla fall, i slutet av 44 och början av 45, januari, hade de första ryska trupperna invaderat Polen och var på väg till Auschwitz 1, huvudlägret, där de så småningom anlände. SS hade då redan flytt därifrån och lägret befriades av ryska soldater. Vi hade då fortfarande gått till arbetet. Fick oftast arbete en dag utan mat, fanns det inga mer. Det var då den första epidemien bröt ut. Folk som dog. Krematoriet klarade inte av det. Och när vi kom in från arbetet delades vi in i grupp om 4. Då låg det framför baracken stora högar med döda kroppar som hade legat där länge. De hade börjat sprida en ohygglig stank. Kroppen var grönt och vi fick nu order att gräva massgraven. Vi delades in i grupp om 4. 2 skulle stå där nere i gruppen och 2 skulle dra fram de döda kroppen av höger av berget. De hade legat så länge, spridde den ohygglig stank, var rutten, men kunde dra fram eller försökte dra fram en kropp och höll bara en arm eller en ben i handen. De 2 som stod där nere skulle lägga de döda kroppen varvvis, osläck, kalk och sand. Och se nästa varv. Men jobbet där nere stod bland de döda kroppen. Förorsakade att folk inte klarade av länge. Till slut låg de ovanpå liket. Kräktes, spydes. Reste sig och fortsatte att arbeta. Tills en SS såg det och förstod att det inte kunde fortsätta så. Och därför fick man efter 2 timmar byta med dem där uppe. Men jag behövde inte stå längre där nere än 2 timmar i taget. Och så fortsatte man. Men ryska trupper började nu närma sig också Monowitz. Och det var då kommandant Huss beordrade att vi skulle ställa oss utanför porten. Thank you.
Straks innenfor poorten hadde men inrettet en trebarak. Men hadde nu cirka 9 eller 10 de som hadde råket ut for både tyfus og kolera. Blant det fanns det også min bror som hadde tyfus. Hvis de som stod der utenfor grinde, i ventet til SS var klart, det var da hørte vi hudet smal. Men sprengde en del barakker og annet. Og når SS endelig var klart med det, skulle vi følge med dem med. Jeg tror at vi var da ca. 10-12 000 fångene. Vi skulle begynne det såkalte dødemarsj til Tyskland. Det med på natten fortsatte at gå. På dagen gjemdes vi i skogen. Vi gikk uten mat, uten drikke. Den reise skulle betyde for oss 3 uker innen vi skulle være fram vid Buchenwald. Hverken SS eller vi hadde mat eller drikke med oss. For SS var det mindre bekymret for oss. SS organiserede gjennom et skjøle av bondgårde. Såg de en kanin på natten, skjøt om det, plukkede det ut allting, slengde det. Det var da den kompisen som var 2 eldre enn jeg, såg en sjans. Når SS plukket ut innelver på en kanin som han hadde skjøtet og slengde blant annet tarme, tok kompisen rede på tarme og søk på det der. Han tykte det var fett og det skulle stärka kroppen. Jeg kunde inte göra det, men jag började också småningom äta allt som fanns att hitta på. Jag åt mask, insekter, jord, allt som kunde fylla magen. Nu började jag också allierade trupper närmare Tyskland. Många SS som följde med oss började fly. Men det fanns också andra SS som tog tag i dem och de hängdes i det närmaste träd som fanns förbi. Så började natt när vi hoppade på att gå i leden. Att det kom lastbilar förbi. På det fanns uppmonterade kopist och med sköt rakt in i leden. Det höll på några dagar. Jag insåg att vi aldrig skulle komma fram. Men när vi kom fram så småningom, levande, då hade fångarna minskat med hälften. Och när vi kom fram till Buchenwald, där det fanns fångarna kvar, där man sov på sängen med 2 fångarna, precis som vi gjorde i Monowitz. Och varje säng skulle nu rymma 10 fångarna. En säng som var 80 cm bred och 180 cm lång. Där skulle vi ligga med 10 fångarna i en säng. Men inte normalt. Man skulle inte ligga i sängen. Det var omöjligt. Man skulle ligga i breda huvudet och benen hängande utanför. Men det höll vi på några dagar. Nu fick en del av oss marschera vidare till Halberstadt ett läger. Och fortfarande kom på nattetid bilar förbi som sköt vilt in på oss. Det var då jag fick tanke på min flickvän. Jag har försökt nu klara livet och lyckats med det.
Men förstod att det inte skulle länge dröja att även jag skulle kunna råka ut av en kula. Jag diskuterade med de andra två om vi skulle i alla fall försöka chansa och rymma i skogen på natten. Det var inte populärt bland de två, men jag sa då gör jag det ensam. För fram till Halberstad kommer vi inte. Det var jag övertygad om. Och skulle jag vänta tills bli skjuten, då kunde jag lika bra försöka fly. Och jag fick dem så långt att de gick med på det där. Då hade också redan många SS flytt. I Leiden hade vi också bland SS några vanliga enkallade soldater som kallas för Wehrmacht. Och på en givet tecken skulle vi fly in i skogen. Chansen att bli skjuten. Men det fanns då också en chans att vi skulle klara att de ska missa när de sköt på oss. Och de sköt också på oss. Och jag tror att de sköt på oss var vanliga soldater som gav oss en chans. För kulor missade grovt. Och vi sprang och sprang tills vi visste att vi var säkra. Men den gamla mannen på 40 år var dåligt. Han hade fått dysenteri, diarré. Och jag förstod att vi måste vila oss. Och vi letade efter någonting som vi kunde gömma oss. Och när vi hade gått några timmar och den gamla mannen blev sjukare och sjukare, kom vi så helt plötsligt och blev tillfångataget av några franska motståndsmän. Vi förstod att det fanns en chans för oss. Vi försökte att få påverka dem att vi fick följa med dem. Och så småningom då skulle vi friat. Men det fick vi inte. Men däremot fick vi byta våra kläder mot civila kläder. Vi fick mat. Och vi fick mätta oss mat för några dagar. Och fick inte längre stanna. Så vi fortsatte. Hjälpte gamla mannen. Och kom så småningom till en krater där en blindgångare har slagit ner. Och vi var tvungna att låta falla ner oss i den där gatan. För det gick inte längre med gamla. Och vi var också väldigt illa däran. Vi sov rätt snabbt. Och jag vet inte om jag var medvetslös eller om jag hade sovit när jag vaknade av jag hörde häst närma sig. Och när jag tittade över på kanten såg jag en häst som närmade oss. Och på hästryggen var det två SS-män. Jag förstod att de var på flykt. Inte långt ifrån oss sköt de hästar och började stycka hästar. De skulle naturligtvis ha mat under flykten. Vi hade nu civila kläder. Tyska hade vi lärt oss i lägret med många andra språk. Vi hade 27 olika nationaliteter i Monowitz. Och därför hade vi lärt många, de flesta tysk, engelska, polska och ryska. Vi låg där och hörde hur man sköt hästen. Jag kröp ut, gick fram till SS-män i min civila kläder och sa på tyska att vi var tre stycken, hade inte ätit på länge. Vi var frivilliga arbetare som frivilligt hade gått till Tyskland för att arbeta. Vi har inte ätit på flera dygn och frågade om vi kunde få lite mat. Vi fick det svar att vi skulle hjälpa dem
och den som de inte kunde ta med sig skulle de låta ligga kvar för oss. Nu hade vi mat av fransmännen som vi hade fått, de kläder och mat, fick vi också cigaretter av, till och med tändstickor. Ingen av oss rökte. Nu hade vi kött, men hur skulle vi tillreda det? Jag sa till kompisen, jo, jag måste också säga att när jag vaknade och jag väckte kompisen, låg den gamla mannen död bredvid mig. Så vi var bara två stycken nu. Och jag sa till kompisen om han skulle samla allt som var brännbar, kvister och allt annat brännbar. Då skulle jag leta efter någonting som man kunde tillägga köttet in. Och jag gick och så kom jag till småningom till en övergiven bondgård. Och där hittade jag en sönderskjuten hink. Överdelen var fullt med hål, men cirka 10 centimeter från botten uppåt var hel. Jag tog med mig den hinken. Det hade regnet kraftigt några natter. Drog hinken över jord. Få med mig smutsigt regnvatten, jord. Men brydde oss inte om det. Kompisen när jag kom tillbaks hade gjort upp en eld. Vi la in allt kött i det smutsiga vatten. Gjorde en anordning där vi hängde hinken på ögon elden. Väntade inte till köttet var färdigt kokt. Vi åt det halvrått. Vätske som vi trodde var kraftigt buljong, som var blod och smuts, drack vi. Som resulterade i att vi insjunknade i svåra diarréer. Låg i gropen bredvid den döda mannen i 3 dygn. Jag försökte att vi måste gå vidare och försöka komma in i en stad som kanske var befriad redan eller skulle befrias. Och när vi hade gått några timmar och kom till en liten stad som vi gick in och det tog bara 10 minuter, då rullade ryska tanks bakom oss. Vi anmälde oss av det befäl, berättade att vi hade kommit från ett koncentrationsläger, att vi var fångna där, men vi blev inte betrodd. De sa att vi var SS och var på flykt. Och därför skulle vi klä av oss, skulle sträcka upp armen. SS hade ett märke under armen intatuerat. Och man letade efter det, fann inte det. Tills en soldat såg det numret och förstod att vi var fångna i ett läger. Då fick vi också mat av dem och vi fick hjälp med vår diarré. Nästa dag redan kom amerikanska trupper och ryska skulle gå vidare och vi överlämnades till den amerikanska truppen som såg till att vi kom till Frankrike som då var befriat. Där blev vi överlämnat till ett äldre par med 2 döttrar som hade speceriaffär där vi bodde ungefär en månad. Vi var väldigt fin behandlade, speciellt av döttrar som promenerade med oss varje dag för att ge oss en liten styrka tillbaks. Och så småningom blev vi överlämnat till Internationella Röda Korset som skulle föra oss till hemlandet. Men Holland, så fascister, har inte gett sig. De hade ockuperat platset och besköt allierade där. Och det dröjde faktiskt en hel vecka innan de gav upp. Under den veckan fick jag kontakt med en holländsk officer som var tillfångetaget under kriget. Och vi började prata om allt möjligt på kvällen. Vi hade trevligt i, vad man kan trevligt, men pratade om familje och allt. Jag hade i Holland som barn ett smeknamn. Jag var registrerad som Joost, men rätt snabbt under min uppväxttid fick jag nysmeknamn
på förskolan och hemma. Nu började man kalla mig Jopi. Och jag hade en bror som hette Japi. Det är lätt att förvandla det. Och när vi började prata med varandra, de holländska soldater och jag, och pratade om familje, att jag hade 5 bröder, 2 systrar, vad de heter, och han hans familje. Jag sa att jag är en flickvän och jag hoppas att hon är fortfarande intresserad av mig. Och så kom han en kväll och så sa han, ja Joost, nu är Holland befriat och vi militärer åker först före er till Holland. Han bodde också i Amsterdam och vi hade lovat varandra, den som kom först till Amsterdam, skulle uppsöka eller våra familje eller deras familje. Han fick åka först och så sa han adjö och sa, jag hade gett honom adressen från min familje och också adressen från min flickvän. Han kom till vår hem, följde hem. Gatan var bombarderat. Huset fanns inte kvar, gatan fanns inte kvar. Ni kan läsa i det där boken. Jag var där med författare som har skrivit boken. Vi besökte gatan för 2 år sedan. Den är uppbyggd, nu är det bara företag där. När han såg att det inte fanns någon kvar och gatan inte fanns kvar, då åkte han till flickväns familje, ringde på och hennes mamma öppnade. Och killar hade blandat ihop namnen, Jopi och Japi. Och han sa till hennes mamma, ja, jag får det meddelande från Japi att han så småningom kommer. Han har överlevt lägret. Sen kom jag till Holland efter någon vecka. Kom till Röda Korset. Blev undersökt av läkare vid gränsen. Fick mat. Och efter någon dag skulle jag transporteras till adress. Jag blev tillfrågad var min förälder bodde. Ja, men när de inte är där, vad ska vi då? Då gav jag upp flickvänns namn och adress. Och när jag kom och ringde på, det var också hennes mamma som öppnade, tittade på mig. Ja, men du är ju inte Japi. Är inte du död? Nej, jag står här. Vi gifte oss efter någon vecka. Jag jobbade då ibland. När jag gick förbi den gatan vi bodde och minnen kom tillbaks, då hade jag också fått reda på att jag är det enda överlevande av hela min släkt. Jag mådde inte bra och en kväll sa jag till frugan, jag tror att vi ska emigrera till Schweiz. Hon gick med på det. Vi sålde allt vad vi hade, det var inte mycket. Men det var riktigt till en resa, tågresa till Schweiz. Och jag köpte biljetter. Min fru hade före kriget en väninna som hade bott i Stockholm och var på semester i Holland. Och visste inte var vi bodde, så hon gick till hennes föräldrar och frågade var vi bodde. Då sa hennes mamma, ja, ska du besöka, då måste du göra det nu, för imorgon bitti åker du till Schweiz. Så hon kom på kvällen och talade om, jag kände inte henne då. Och sa, jag hörde att ni ska åka till Schweiz. Det tycker jag inte ni ska göra, för jag har bott i Stockholm. Och det är bra där, jag tycker ni ska åka dit. Hon övertalade oss, jag åkte till station, började resa till Stockholm. Och på den vägen är det. Det är korthet det som jag upplevt under den tiden jag satt i lägret. Jag började för cirka 30 år sedan blev jag tillfrågat först i Stockholm av en förening. Om jag kunde hålla för medlemmar en föreläsning och prata om det där. Det gjorde jag.
Och det blev så uppskattat att jag fortsatt med det. Men jag har satt också i politiken i Stockholm. Och jag tyckte det blev för mycket. Jag jobbade som nämndeman både på hovrätten och tingsrätten. Och när jag blev pensionerad därifrån ville min barn, jag hade då två barn som bodde i Värmland, en i Deje och en i Säffle. Och när de hörde att jag blev pensionerad ville de att jag lämnade politiken och skulle flytta till Säffle. Det gjorde jag och det tog inte lång tid. Då hade mina pappa från partiet överflytt till Säffle. Jag blev uppringd. Jag sa nej, jag sagt ifrån. Men det tog bara faktiskt 3 veckor, då satt jag i politiken igen. Och jag fortsatte även på skolan och det gör jag fortfarande. Men då var jag några år yngre och jag märker nu att det tar faktiskt på kraften. Visserligen har jag sagt flera år att jag skulle lägga av. Men det var den tiden det inte var så roligt som det är nu. Roligt är inte rätt ordet. Men jag tycker i främsta hand är det ungdomar som har ändrat inställningen mot det jag berättade. Nu åker jag gärna runt för jag ser att det blir så väldigt fint mottaget. Jag brukar säga vid varje grupp här, ni är det finaste gruppen jag var med om. Men det säger jag på nästa grupp också. Jag vet inte var det kommer att sluta och jag vet inte heller när jag kommer att sluta. Och därför har jag en vädje som jag också säger på skolan. Det är inte många kvar som kan berätta om det där. I alla fall ingen som har levt i den situation som ni har hört mig berätta. Och därför vädjar jag till er att om det är dags och ingen annan finns som kan berätta om det där. Och att ni som har lyssnat på mig eller på något annat som har sett vad som har hänt, har sett dokumentärmaterial, då är det bara ni som kan berätta om det där. Och därför vädjar jag till er som jag gör också på skolan. Lova mig att när det inte finns någon, att ni fortsätter att sprida, som ni har hört berätta, av i alla fall en överlevande. Har fått se vad som har hänt. Ni har varit läst eller hört om rättegången som hade dokumenterat bevis att förintelse har ägt rum. Att det finns fortfarande folk som förnekar förintelse. Det kan ni motverka genom att fortsätta det arbetet som vi överlevande har gjort. Och om ni gör det, då finns det möjlighet att er generation och kommande generation kan se till eller hjälpa till att det som jag och miljoner andra upplevt, att ni slipper uppleva det. Och då vet jag att vi har gjort det som vi kunnat göra. Och med det hoppas jag att ni slipper i framtiden någon gång att se att det har haft nytta att ni har spridit den information som ni hoppasvis kommer att fortsätta med. Jag hoppas att ni har en bättre framtid än tyvärr jag och många andra har upplevt. Tack ska ni ha för att ni har velat lyssna på mig. Tack ska ni ha. Thank you.